Kommer ni ihåg Olof Palme? Tage Erlander? Inte vi heller. Vi Socialdemokraterna är stolta att kalla oss Sveriges första ideologilösa parti. Där den populäraste åsikten är vår åsikt. Öppna eller stängda gränser. Rusta upp eller rusta ner försvaret. Samarbeta med vänstern eller glida mer åt höger. Fråga inte oss. Vi vet inte. Vi har en stolt socialistisk historia. Men vänd gärna den ryggen om ni typ vill det, liksom. För det enda vi vet är att vi vill vara Sveriges största parti. Till varje pris. Socialdemokraterna. Kolla inte på oss. Vi vet inte längre. Till vänster. Det är till vänster. Ja, vårt vänster. Ja. Ah.